Miriam Bryant med The Last Soul on Earth. P3. Det är dags för morgonens andra önskelåt och nu har vi med oss Therese från Stockholm. Hallå där. Hallå. Hallå. Hallå Therese. Hallå. God morgon. God morgon. Är du nyvaken? Inte så. Jag har fått mitt kaffe. Ja ja. Mm. Det är bra. Vad har du, vad är det som väntar dig idag nu då? Jag ska göra glass och träffa kompisar. Göra glass? Yes. Hur då? Från scratch eller är du glassmästare? Nej, men jag har en glassmaskin hemma. Jag och pappa köpte den tillsammans för några år sedan för vi insåg att det var en bra grej att ha. Sen när jag flyttade så snodde jag med mig den. Men är det en bra grej att ha alltså? Oh ja. Jag tycker att det verkar vara en sån där grej som man köper och aldrig använder. Precis, det var ju så. Det var en sån grej som man köpte i slutet av 80-talet och så använde den två gånger och sen stod det på plats. Jo, fast de två gånger när man använder den så är det värt det. Alltså, okay. Blir det gott? Jo ja, alltså det blir så jäkla gott så det finns inte. Men är det inte så att du har ett problem med glassen? Va? Ja, men alltså kanske att säga. Ja, man hör ju på din skyldiga röst att den här glassmaskinen inköptes för att det blev för drygt att springa till affären hela tiden. Alltså, det kan ju kombineras. Det är mer köpt glass än gjord glass. Ja. Hur ofta äter du glass i veckan? Svara, Therese! Hallå. Hallå! Ja, kanske 3-4 i alla fall. Wow. Ja, men det är inte så mycket. Men då är det i alla fall värt att ha en glassmaskin. Ja, det är det ju. Ja, ja. Men hur ofta gör du glass då? En gång per år kanske. Jaha, okej. Okay. Jag trodde du gjorde en gång i veckan också. Men ja, gör du ett sånt jävla lass med glass? Det får inte plats jävla mycket i maskinen, men jag gör väl ungefär till kanten liksom. Ja, men jag tycker du ska göra ofta. Det är tycker jag också. Mer glass. Herregud, jag förstår, jag älskar glass också. Det är underbart. Men man det kan blir göra en jävla smaker som inte finns i affären. Det är det som är grejen. Vad har du för smaker? Kiwi! Igår gjorde jag banan. Jaha. Idag ska jag göra kokos. Du gör ju bara en gång per år, sa du, fröken. Ja, okej. Men vi ska ha fest imorgon. Okay. Så det är mycket glass. Okay. Kokosglass är gott. Ja, exakt. Vänta, gjorde vi saffransglass. Det var jättegott. Oh, det låter gott. Du, Therese, ett jättebra tips till kokosglassen. Mm. Fritera ananas. Okej, lite Hawaii-style på det hela. Och en saltlakrissås till. Oj. Oj, det låter ju vilket jätteknasigt. Vilket matprogram har du sett det på? Jag har gjort det, jag har lagat det själv. Bara kom på det själv. Nej, det var någon jag läste någonstans. Ja, där fick men du det, det blir väldigt gott. Jag tror det finns sån färdig sås att köpa. Jag såg ett matlagningsprogram igår där de hade lökglass. Oh, det låter inget. Ja, men till mat. Det finns ju baconkola. Och så hade de potatismos och lökglass. Och balsamik. Men du är mer inne på så efterrätts gött glass du, Therese. Ja. Oh ja. Vad är det för att du fyller år som du ska ha fest, eller? Ja, min sambo fyller år i måndag, så jag fyller år på söndag, så vi ska ha fest imorgon. Ah, vad trevligt. Yes. Mysigt. Du, och så har ju du skrivit ett fint mejl till oss. Och det är någonting med att du har pluggat jättelänge, men har det blivit någonting egentligen? Nej. Jag kan en massa, men det är liksom, man ska ju få någon slags examen förr eller senare också. Och det jag har inte riktigt hittat rätt. Hur går det? Vart står du nu då och väger? Just nu står jag och väger mellan vilken typ av historia jag ska skriva ett kandidatarbete i. Mm. Okej. Okay. Mm. Kul historia! Ja, jo, jag tänkte att det var ett bra val. Mm. Ja. Historia. Ja, okej. Okay. Ja, men vi får bara hoppas att du hittar rätt till slut. Ja, tack. Men har du ingen aning om vad du ska skriva om? Jo, det står väl och väger mellan typ ekonomisk historia med inriktning på någon typ av hur kött och animalieproduktion eller idéhistoria med liksom fokus på feministisk idétradition. Båda låter spännande, men glassens historia. Boom sister. Där vi har är du så jävla här. Det var det jag tänkte. Var det du tänkte också? Glassens. Där har vi någonting. Ja, den ekonomiska historien av glass. Mm. Alltså jag läste någonting att det kom till Stockholm i början av 1900-talet och man fick något kallt. Nej, man gjorde ju såna här formar. Redan tidigare tror jag, men första gången man kunde köpa en glass på gatan i Stockholm var tror jag i början på 1900-talet. Du kommer ju lära dig mer när du har skrivit arbetet. Det här kommer du att gå in på djupet på naturligtvis när du tar tag i det.
Ja, absolut, absolut. Gör det. Bra, vad skönt att vi kunde vara med och lösa det här då. Varsågod, Therese. Ja, tack. Nu har jag min framtid utstakad. Du ska få höra din låt här. Vad vill du höra för någonting? Jag vill höra Trains Porcupine Tree. Det är den bästa låten i hela världen. Och den spelas aldrig på radio, så jag är så glad att ni har valt. Men då var det verkligen på tiden. Du, vi önskar dig en jättefin födelsedag då. Tack så jättemycket. Jag älskar er hur mycket som helst. Glöm inte ananas och lakritssås. Ananas och lakritssås. Yes. Ha det bra. Hej. Hej.
Snart så vinner Beck utkast till ett brev i morgonpasset i P3. Man får lite grann bekräftat att nästan alla i tonåren snattar. För det kommer så jädra många historier nu från folk som har snattat när de var 10, 12, 13. Ja. Vissa är ju mycket bättre än andra, måste jag säga. Ja, du har ju skrattat gott här under läsningen. Ungar har ju en jävla fantasi, alltså. Ja. Du tar den från Gustav. Nej, jag tar Gustav annars. Ah. Jag tyckte det var så bra. Hej, när jag var liten, alltså mindre än 10, så bodde jag nära en mack. Jag och en kompis gick dit en dag och stoppade fickorna fulla med godis. Sen satte vi oss utanför hans hus, cirka 500 meter från macken, satte upp ett bord och försökte sälja vårt stöldgods. Vi fick ihop lite pengar så vi kunde köpa mer godis för. Här steg Gustav. Det är väldigt imponerande, måste jag säga. Och han äger ju ett stort företag idag. Han ja, men är det inte ganska dumt? Man har skitmycket godis. Vi säljer det så vi kan köpa godis. Ja, men det är så. Jag tycker ändå det finns något. Ja, det är en bra, det är en bra tanke. Ja, ja, ja. Hej morgonpasset. Jag och min kompis kom på ett sätt att stjäla pengar från i en butik när vi var små, innan de hade tv-bevakning. Vi snodde en pantflaska ur en papperskorg, sprang in i butiken och pantade den. Sen gick vi helt enkelt igenom dörren bredvid pantmaskinen till baksidan av maskinen, hämtade flaskan och pantade om den igen. Tjänade över 200 spänn på detta. Wow! Alltså, förstår du? Driftigheten i detta. Daniel Okänd i Karlstad. Alltså, men här har man ju gått, det här, de har kommit förbi bara här, jag behöver spänning i mitt liv. Det här är ju folk som är så här, och stålars. Ja. Jag vill tjäna pengar, jag vill Daniel bli någonting. Daniel Ocean, ja. Jajamän, ja, ja visst. Ja, men det här, jag tycker det är så här, fan jag ska ja. Men det är verkligen så här, lura systemet också. Ja, ja visst. Hur många gånger kan man panta en petflaska? Tydligen ganska, 200, ja, 200 spänn är ändå en ganska bra förtjänst, skulle jag nog vilja påstå. Jessica skriver, vi åkte dit, ja. Det var, vi var ett gäng ungar som gick i fyran och femman. Vi hade även ett gängnamn som jag inte kommer på nu. Vi snattade sjukt mycket. Mat, kläder, smink, godis. Ja, för flera tusen. Det gick så långt att vi tog beställningar. Vi höll på i en vecka ungefär. Vi blev aldrig påkomna i affären, men en dag på skolan så ville lärarna ha möte med vår klass gruppvis. På mötet sa lärarna att det är några här som varit ute och snattat. Mitt hjärta stannade. Minns ingen mer från mötet, men det var inget roligt att komma hem till helt förstörda föräldrar. Det var någon från vårt gäng som pratade med en annan kompis som i sin tur berättade för sina föräldrar som ringde skolan. Elakt, men det var väl lika bra. Jag gjorde aldrig om det. Det här var ett sånt bra ämne, tycker jag. Ska vi fortsätta med det tills imorgon? Ja, det kan vi göra, men då måste vi först, för jag kommer att tänka på en gång hamnade vi tre i skiten för att vi uppmuntrade ett helikopterån eller vad det var. Vi hamnade hos juristerna. Så att jag vill bara påpeka att det är fel att sno. Ja. Och om vi får det att låta häftigt och härligt så tar vi tillbaka det, för det är fel och dåligt att sno. Fel men du, och kommer dåligt. Kommer ihåg det där juristmötet vi satt på? Ja, jag minns, men vi har väl inte uppmanat någon. Det här, alla här har ju åkt fast och kommer på att de inte ska göra det igen. Fast vi har också sagt att vissa var framtida entreprenörer och det var driftigt och så vidare. Men det tar vi tillbaka. Ja. Ni är dumskallar hela bunten. Fortsätt höra av er till 72250. Skriv Peter Mellanslag. Jag åkte dit, ja. Safe. Men om man har, jag åkte dit, ja, och då vet man att brott inte lönar sig. Man åker ju dit. Ja, precis. Nej, men det är inte, vi kan ta den här diskussionen offer. Ja. Och vi kan koppla in vår producent Charlotte, som är den som har chattat mig. Ja! Så att det kommer inte bara från min egen ångest, utan att hon kom på att man kan åka dit och så vidare och så vidare. Skriv 72250. Jag vill inte att min mamma ska ringa mig heller. Vad arg. Jag för framförallt den här dialogen med lyssnarna, vill jag bara påpeka. Att det lönar sig inte. Nej, det lönar sig inte. Det lönar men sig inte. Jag blev haffad, ja, och det var roligt. Så att, fortsätt höra av er för all del. Ja. Nu blir det möte för oss. Åker vi dit om vi säger brott är kul? Nej, jo. Det är inte bra. Men sätt inte Charlotte i skiten nu då. Var du som satt oss rätta från början? Och det är Caroline som hamnar i fängelse. Aha, men då vill jag inte säga något mer. Nej. Snyggt, va?
Sorry Boy och Sam Smith med La La La. Nu blir det alldeles strax PP3 med fina Linnea Wikblad. Men först är det dags för Simon. P3